ni vinner här efter straffar mot Västerås. Hur går känslorna just nu? Ja, nu är det skönt igen. Få känna av att vinna igen. Jag har haft 3 raka hemmamatcher ändå och lyckats ta 1 seger. Så det är ju fortfarande inte godkänt, men det är klart det är skönt att vinna sista här innan vi ska iväg. Vad var det som stämde idag, om man tänker jämfört med förra veckan? Ja, men vi har ju spelat rakare spel idag, jag tror det syndes att vi fick ner puckarna och jobbade bakom deras backar idag. Du gör kvitteringsmålet, berätta om det. Nej, det är som vanligt, jag skördar frukten av mina lagkamraters hårda arbete, så det var gött att pilla in den bara. Bortsett från målet, vad tycker du om din egen insats idag? Ja, jag flyttade ut på kanten idag, så det kändes bra att få jobba lite längre upp i banan, röra på benen. Nu laddar ni om och åker till Malmö för att möta Pantern på torsdag, nykomlingar, vad vet du om dem? Jag vet inte jättemycket egentligen. Jag har sett att de har gått ganska bra. Jag vet faktiskt inte så mycket. De är väl ett fysiskt lag som har förstått det. Så det är väl vi med. Så att det är väl 2 fysiska lag som möts. Så det ska bli spännande. Du spelar inte med brorsan idag, men du har gjort det några matcher innan. Hur är det att han är i laget? Nej, vad fan, det är klart det är kul. Brorsan är ju det är en kompis. Precis som alla andra i laget. Och, nej, det är skitkul. Han är skön brorsan. Firar ni tillsammans idag? Ja, men det gör vi väl alltid. På vilket sätt? Ja, det vet jag inte.